kommer bara låta mina gubbar få mer organisation. Mm, gör så. Jag behöver 5000 vapen nu. Alltså det går upp och ner, jag vill inte det. Nej, jag vet. Det går ju, det är väldigt så, upp och ner, upp och ner, upp och ner. Kolla Italien snabbt vad de gör just nu. Jag hatar det här, när AI, alltså de gör så. Ser du vad de gör eller? Nej. Alltså, de flyttar sin armé igen, neråt, bort från min border. Du kan attackera här utan problem snart. Så, är det redo för invasionen av Japan? Ja, du är redo för den invasionen? Ja, jag har tagit. Sådär, ja. Ja, det är bara, du har bara skickat över resten av... Jo då, jag håller på. Av armén till, in till Japan. Blir vi av med Japan alltså innan vi blir av med... innan vi blir av med Italien alltså? Det tror jag nog inte. Du kan nog pusha in snart i... om du inte kan redan pusha in nu. Jo då, det kan jag. Nu är det då problem med deras jävla flotta. Ja, det är lite... Det... Okej. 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 Ja. Jag tror de flesta... kommer iväg. Jag tror inte de fångas. Nej, det tror inte jag heller. Du har så mycket folk, det är bara att sätta upp orders och börja attackera, typ. Japan är... håller på och... ja, Japan håller på att kapitulera. Det är vår second, så här, gold nation. Får vi ner Italy då sen, vilket är vår tredje gold nation, så har vi vunnit kriget. Då vi behöver ju inte dra ner resten. Egentligen. Det är bara Gold Nations vi behöver attackera och få ner. För att vinna ett krig nu för tiden. Förut var, behövdes det bara varenda nation behövde gå ner. Jo, det kommer jag ihåg. Åh, jag hatade det. Nu fisiga så det luktar rötna ägg här. Åh, fy helvete. Ja, sådana här riktigt vidriga. Fy helvete. Jag hoppar den här äckliga fisen. Nej. Nej, nej, det finns trevligare. Ja, det finns sådana som luktar min, som jag ska. Nej, finns det inte, men det finns så att det i alla fall går och uthärda. Ja, det finns det. Det är så. Nu så. Börja attackera igen då. Gör så. Ja,
Ja då, det ser ut att gå. Gå framåt. Jo då, De försöker stärka armén, men det. det hjälper inte. Nej, det hjälper inte. Vilka har Japan förlorat nu? 700, jag har snart förlorat... Oj, 1,1 mille i NATO. Whatever, jag är Sovjeten ändå, ingen bryr sig. Fan, kolla inte klockan vad den gör. Okej, det är en minut kvar. Oj, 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 nu är det bråttom, nu är det bråttom. Vill inte. Ja, så är det. Så är det när man tänker, när man är så ful så man måste ska ge sig iväg och gå väst. Då får man stå sitt kast. Vad är ditt schema nu som fuckar upp det? Jag kan ändå fortsätta 9, det är lugnt. Ja, det är jag. Det, jag kan få, jag hade inte haft sagt nej till att fortsätta, men... Jag skyller på ditt schema. Åh, oh, fy fan. Jag fortsätter. De där äggfjäsarna fortsätter. Ja, oh, det är inte... Det är inget... Det slår verkligen slint i magen också. Det är det vidrigaste. Det slår slint i magen. Fy fan. Ja, det slår redigt slint. Nej, vi får nästan till kolla här. Nu saknar jag ingenting, det ser jävla gött. Och Italien håller på. Nu jag börjar få en hyfsad solid armé. Ja, fast det kommer inte göra så jävla mycket nu. Min armé har gjort det mesta. Ja, jag vet. Min är hyfsad solid, det är 6 stycken. Nej, 9 stycken infantry i en division. Och sen är det då Engineering Company och Support Artillery. Det är min armé, det var min armé består av typ. Divisionen ser ganska skit ut. De är ja, nu är de som en standard för tyskarna typ. Alltså utan dem. Förutom Recon. Ja, det kollar jag på fel. Vad fan din armé då? Min armé är nere i vid nere i Kina och leker. Ja, jag ser det. Jag har blivit avkuttad. Nej, det ska jag bara vara inget. Nej, det är de som har blivit avkuttade. Oh, jag såg det. Davai, davai! Följa! Snart har min general alla så här typ special medaljer. Jag har bara en kvar. Det är bra. Eller ja, alla som man kan få. Jag fortsätter. Det är bra. Jag har tagit halva Japan nu i alla fall. Snart har jag tagit över de här med. Så, nu bygger jag plan. Åh, oh, fy fan, vad skönt. Gött, jag är över 500 i stål.
Nu börjar jag äntligen producera mina egna plan. Jag bara... Äntligen. Vilka du producerar då? Inte Warplanes. Du ser alltså, Kina är väldigt segt. Du måste verkligen researcha allting som normalt sett är standard liksom för... Ja, det är vidrigt. Det är vidrigt. Det är sen i OP. Ja, det är de. Nu sa jag att jag har tagit skit. Ja, där följde jag. Vilka föll? Rom. Rom, vad bra. Då är det bara resten av jävla Italien kvar. Ja. Det som känns väldigt konstigt är att de inte skickar tillbaka sina trupper till... till... hemlandet för att försvara. Ja, det är sant. De är smarta. Nej. Olika. Man är Japan. Japan i ordet. Hämtar i Creator. Nej, fy fan. Pusha in. Blir vi av med Japan så är det liksom... GG. Nästan. Ja, Republic of Spain want to send 6 divisions. Jag fattar inte, alla som är kommunister, antingen gillar de inte, eller så är de väl i min faction. De är kommunister. Vänta lite. Jävla katt leker med min mus-sladd till datorn. Aha! Är det han gör? Va? Så är det han gör? Ja. Så katt... Så är det kataklysm? Ha. Du vet vad jag menar med kataklysm? Ja, jag vet. Ja. World of Warcraft. Det är inte det bästa spelet, men... Det är roligt. Ja, inte enligt mig i alla fall. Nu går jag så igen och lämnar varenda jävla del av sin front vid mig. I alla fall södra delen, jag tänkte ta hela skiten eller. Jag är ju nu i Kanada, Navy Nevada med 2 cavalry militia. I Messina, vad fan det heter. Fan, jag är hungrig. Och det äter något då. De har submachine guns, det har inte vi. Vad sa du nu? Japanerna har submachine guns, det har inte jag. Det har jag. Snart. De måste skaffa det. Oh. OMG, jag har inte ens byggt det här än. Okej, då. Det är inte konstigt att det går till helvete. Eller det stod i Berlin, där tyskarna har dem inte ens längre. Nej, det är du. Det är dig som de håller på med. De bara försöker